Dagens ETC rapporterar nu att pedofiljägarsajten Dumpen utpressar pedofiler på pengar. Enligt ETCs granskning har Dumpen uppmanat pedofiler att söka hjälp hos bluffföretaget Impulskollen. Impulskollen är en hjälplinje som inte har tillstånd för att bedriva vård och som tar saftigt betalt för olika former av terapipaket för pedofiler. Pengar som sedan enligt ETC går till Dumpen. I reportaget tar det upp ett exempel där en man betalade 135 000 kronor för konsultering på Impulskollen för att slippa hängas ut av Dumpen som drivs av Sara Nilsson som är ansvarig utgivare och den tidigare höjdhoppsstjärnan Patrik Sjöberg. Hej Sara, jag tänkte om du ville svara på ETCs granskning som de har gjort om Dumpen. Ja, om Dumpen? Ja. Ja, för ETC, de skriver ju här i ett granskande reportage att Dumpen liksom utpressar de här pedofilerna på pengar då för att slippa bli uthängda. Vad är dina kommentarer till det? Alltså det där är en lögn. Vi har anmält det till medieombudsmannen. Det är en lögn. Det är en ren lögn. Ligger det någonting i det här med att ni samarbetar med det här företaget Impulskollen och så vidare? Eller hur ser samarbetet ut där? Vi samarbetar inte, men därmed så lämnar vi över visitkort. Och vi har reklam på vår hemsida som de betalar för. Mm. Men de för inte sedan över pengar till er, eller? Va? De för inte sedan över pengar till Dumpen, de här Impulskollen. Vi fakturerar ju dem för reklam. Okej. Okay. Vi fakturerar, i varje videoklipp så ser man, i slutet så ser man Impulskollen, du är inte ensam. Ett sån här litet reklaminslag. Mm. Och det betalar de för. Mm. Mm. Vi har ju även andra som köper reklam. Ja, för de här Impulskollen har blivit kritiserade här av en överläkare av att vara liksom oseriösa, att de inte har tillräckligt utbildad personal. Hur ser du på det? Men för att hantera den här typen av sexuella störningar och så vidare. Ja, men om man lyssnar på intervjun där Röstlund ringde och skrek åt mig. Mm. Jag har ju lagt ut ett ljudklipp där Röstlund ringer till mig. Då har han ju uppenbarligen inte alla fakta. Kan du utveckla? Från vad jag vet, för jag har ju kontakt med de här männen som köper vård på Impulskollen. Det är ju där jag har mina kontakter. Och de går ju hos olika personal. Alla har ju olika former av personal. Impulskollen hyr ju in sin personal. Mm. Mm. Okej. Det är ju inte som det står i artikeln att de har en livscoach, utan de hyr in sin personal. När de behöver en läkare så hyr de in sin läkare. När de behöver en psykolog så hyr de in sin psykolog. Mm. Men de är inte anställda. Nej. Nej. Okej. Och vad säger du med det här fallet då, där det var en man som behövde betala 135 000 kronor då? För att, de menar på att han fick betala det för att underförstått handlade det om att slippa bli uthängd. Liksom. Stämmer det? Men det finns ju, Impulskollen har ingenting med oss att göra. De kan inte påverka mer än att de, precis som personen själv som har blivit konfronterad, kan ringa och försöka synka publicering så att det fungerar med privatlivet. Att okej, kan vi publicera om 2 veckor? Ja, det kan vi göra. Mm. Mm. Men det är ju ingenting som kostar pengar. Okej. Okay. Mm. Ja. Utan det är ju ganska normalt. Efter varje konfrontation så har vi ett enormt efterarbete. Mm. De får ju mitt telefonnummer i chatten, de får en länk till Preventell och de får en länk till Impulskollen. Mm. Och vad är Preventell, kan du berätta? Preventell är en stödlinje. Mm. Det är en stödlinje där man hänvisar till offentlig vård. Och då är det ju så här att i hälften av de fall där man söker sig till Preventell så säger Preventell att efter en 20 minuters bedömning så säger man att nej, du behöver nog inte vård just nu. Du får gå till vårdcentralen för krishantering. Och då har vi människor som man säger självmordsbenägna och som mår jättedåligt. Mm.
vården finns. Men det är lite grann som att sätta en ortopedklinik på femte våningen utan hiss. När den inte är tillgänglig. Vi har en man som har haft en dragning till barn sedan han var väldigt, väldigt ung. Mm. Och han har sökt vård 2 gånger innan han hamnade på dumpen. Sökte han vård och fick avslag. När han hamnade på dumpen sökte han vård igen och fick avslag. En tredje gång alltså. För det är ju så här, när de här männen kommer i kontakt med vården, så är det så, det är så stigmatiserat att prata om att de inte ens kan uttala orden att jag söker efter barn. Jag har velat våldta ett barn. Det är så svårt att prata om så de kan inte ens formulera orden. För deras del är det lättare att säga, jag har hamnat på dumpen. Men avslut... när de då ringer till en stödlinje och säger jag har hamnat på dumpen, när de blir nonchalerade då, eller stödlinjen säger att nej, men det är ju inte alltid dumpen är så seriösa. Okej, okay. Då får de en bekräftelse i att deras problem inte är speciellt allvarligt. Och då nöjer de sig med det och sen kan de fortsätta. För att de tycker inte att de har något problem, för då har vården sagt att de inte har ett problem. I själva verket så har vi en människa som sexchattar med barn och som kommer för att träffa barn i sexuellt syfte. Och det är ett allvarligt problem. Avslutningsvis då, Sara, vad har du att säga om ETCs granskning i sin helhet? Alltså kritiska granskningar behövs alltid. Det är underbart, för det är just kritik som får en att bli bättre, arbeta bättre. Men kritiska granskningar ska vara sakliga och objektiva. Om man lyssnar på den här röstinspelningen med Kristoffer Östlund så är han ju allt annat än objektiv och saklig, utan han ringer för att få en tes uppfylld. Kristoffer. Jag förstår att överläkaren med de fakta som Östlund presenterar, att de har en mindfulness coach, så förstår jag att han kritiserar. Men om man har alla fakta på hand så är det kanske inte lika allvarligt. Även om vården inte håller exakt samma höga kvalitet som Anovas långa behandlingar. För det finns ingen behandling som gör. Men den här vården är inte tillgänglig för alla. Den är inte tillgänglig för alla de här som söker barn med sexuellt syfte. Den är bara tillgänglig för vissa. För de med störst problem. Så man betraktar inte någon som vill våldta en 14-åring. Det är inte lika allvarligt som någon som vill våldta en 3-åring. Och nej, det är det kanske inte. Men det är allvarligt nog, för det skapar trauma hos barn. Och om du vill peka på de direkta felaktigheterna i deras granskning, kan du nämna de exemplen? Det är väldigt många. Det är ju allt från att man pekar oss som utpressare. Ja, vi pressar människor till att söka vård. Det är ju för att de inte ska söka barn. Det är för att de ska ta itu med sin problematik. Men det är ju absolut inte för pengar. Ja, man kan ju inte sitta och ljuga en granskning, vilket de har gjort från A till Ö. Och sen intervjuar de människor baserat på felaktiga fakta. Han satt och skrek till mig i telefon att de har ingen läkare. Nej. Det stämmer ju att de har ingen läkare anställd, men de har en hyrläkare. Och i den här granskningen då så skulle pengarna liksom överföras från impulskollen till er då? Det är ju de fakturor som vi skickar för reklam. Ja, och det framgår inte i artikeln, tycker du, tydligt? Nej, det är klart att det inte gör. Alltså innan hade vi AdSense-reklam på sidan. Vi hade en sån här Google AdSense-reklam. Den var oseriös. Där människor köpte spel och abonnemang och allt möjligt för att de klickade på länkar. Och det var totalt oseriöst. Vi fick kritik för det, vi ändrade det, vi tog bort den. Och istället så har vi möjlighet till reklamplats på sidan. Där enskilda då företag köper in reklam. Och då fakturerar vi de här företagen för reklamen, såklart. Okej. Ja, men tack så jättemycket, Sara Nilsson, ansvarig utgivare på Dumpen.